vi har ett högintressant treåringslopp att se fram emot med 550 000 kronor väntande på vinnaren. De kommer här och har 100 meter kvar till start. Är iväg. Snabb ut nummer 2 Dragster. Galopp för nummer 5 Taylor Rock här i inledningen. Det är 2 Dragster som tar täten. Upp utvändigt kommer 4 Cykre. Längre utifrån även nummer 7 Tango Negro. Med där bakom nummer 6 Clemenza Am. Ryggledaren har 3 Tordy Girifalco. Hon kommer här ur den första svängen med nummer 2 Dragster i ledningen. Följt av nummer 7, Tango Negro här när de kommer upp till 500 meter. Landar där, gör de på 1.08,5. 2, Dragster. 7, Tango Negro. Sida vid sida ut på slutrundan. Följt av 3, Tordy Girifalco. 4, Cykre är där i andra spår. Diskvalificerad nummer 1, Fortune Buku och Robin Backer. Tredje utvändigt 6, Clemenza Am. Där invändigt 11, Dolan Spring. I fjärde utvändigt där hittar vi nummer 9, Pacific Broline. Följd av 10, Melby Demon. De ska ut här på den sista bortre långsidan. Med i klungan även 5, Taylor Rock och 8, Tuxedo B. När de här närmar sig första 1000. Vi har ett varv på 1.12,1 och kommer här i tredje spår nummer 6, Clemenza Am. Men det är nummer 2 Dragster som leder. 7 Tango Negro finns på utsidan. I rygg på ledaren nummer 3 Tordy Girifalco. Därefter i andra spår nummer 4 Cykre. I vida spår provar då nummer 9 Pacific Broline. Men det är nummer 2 Dragster Roger Malmqvist som leder. På utsidan finns nummer 7 Tango Negro och går i närkamp. In på upploppet kommer de. I andra spår nummer 7 Tango Negro har ett litet övertag på invändigen nummer 2 Dragster. 7 Tango Negro, huvudet före 2 Dragster som kämpar på stor stilat på insidan, men det är nummer 7 Tango Negro. Det handlar också om Premio Going Kronos. Fina priser är det som ska delas ut i det här loppet, samtidigt som de är på väg att få applåder med poängen i vinnarcirkeln. Segrande hästägare innehåller en inteckning i Going Kronos vandringspris och det ska erövras 3 gånger av samma ägare för att bli ständig egendom. Det här var första gången som Graziano Ceccaroni står som ägare till en vinnare av Premio Going Kronos. Peter Ingves som körde. Tango Negro brukar vara glad. Men det frågan är om han inte... Den här munterheten som han har nu tar plats på väldigt högt upp genom karriären. Jag skulle tro det. Får väl höra här med Peter om en liten stund. Han har ju vunnit stora lopp här på Jägersro, det vet ni. Han vann ju Svensk Travderby 2012 tillsammans med Pato. De tränas utav Petri Puro, men nu vinner han åt till Jerry Reardon. Och lagerkransen gav han till svärmor, tror jag, va? Så var det nog. Pris är också från Rune Andersson, Mellbygård. Och Lars-Åke Mårtensson. Vi kan väl börja med Peter. Ja. Här uppe. Jerry Reardon på väg hit också. Välkommen upp Peter. Välkommen upp. Peter Ingves har vunnit med Tango Negro. Tango Negro. Vi sa det här uppe Peter att... du brukar ju bjuda på segelglädje. Men sådana här när du passerar mållinjen när vi inte bortskämda med varje gång du vinner. Ja, men det är så jävla länge sedan jag har vunnit något lite större lopp, så jag tänkte, nu fan får det... Nu får det vara nog. Nu får det vara nog. Vad var känslan i loppet idag? Ja, det var klart, det var tuff öppning, och, men samtidigt han gick så jäkla bra förra gången, tyckte jag hästen, att sen var det ju bara att försöka kolla vars alla andra var i loppet. Att den som ledde så trodde jag själv nog, men han stretade på bra den länge, så där misstod jag mig lite, men i alla fall att min gjorde ju bästa jag av alla hästarna, tycker jag i alla fall. Var det så att du kastade körspöt här över mållinjen?
Ja, ja, det flög vidare och vände. Du har gjort en gång tidigare här på Jägersro, va? Ja, det var ett derby, va? Pato? Ja, ja. Vad säger du om Tango Negro? Verkar vara en fighter, även om tränaren inte alltid tycker det. Nej, precis. Och jag tyckte själv också att när jag ryckte tusen av de 500 par, jag fick inte det rätta svaret. Men sen när norsken åkte ner, då jäkla. Vad känner du att vinna loppen sån här kväll när det är så mycket folk på plats och det är, alla är på gott humör, verkar det som? Precis. Och nej, det är stort det här för mig och just den här publiken som är här. Och jag tror att det är för alla faktiskt, ni och som håller på med det här. För det är skönt när det är mycket publik. Hur bra kan Tango Negro bli, tror du? Ja, det får du nog fråga Jerry om. Ja, vad känner du? Du har kört ganska många bra hästar i din karriär ändå. Ja, det finns fin kapacitet i hästen faktiskt. Att, han är bara 3 år, du vet, så det blir nog bra det där. Han kommer nog gå upp till guld, tror jag i alla fall. Njut av det här ögonblicket. Absolut. Peter Ingves, vinnarkusken. Ska vi ta upp Mr. Redden? Absolut. Jerry? Congratulations to a great victory. Thank you. That was fantastic. Are you surprised? Yeah, out in the dead position like that. You know, I hate to say the dead position, but, you know, it's kind of awful word to use. But it's a tough place to win a race from. But he just keeps getting better and better and better. And I keep saying he's not much of a fighter, but he's proven me wrong. I read that. Yeah, it's a good thing he doesn't read that. What do you say about his future? You know, you can't feel that he doesn't have a great future. You know, he's got the breeding. He's a beautiful horse, and he makes speed so easily. And you know, he takes care of himself. He's got every characteristic that I can figure out that a good horse needs. So, you know, let's just try to keep him in one piece, and hopefully we're going to be coming back to the winner's circle here in Sweden a lot with him. What do you feel winning a big race in front of this audience? Well, you know, especially when you come from outside of Sweden, you know, you never take it for granted. You know, I've been in the States, and, you know, unfortunately what happened in Italy, you know, when I went there 20 years ago, it was like this. And we have a government there that doesn't seem to know how to get anything right, not just in racing, but in everything. It's a good example of what not to do in Italy. So, you know, to be able to come here in front of people that really enjoy racing, you know, it's a thrill that I probably appreciate more than maybe somebody from Sweden does. Enjoy this victory. Thank you very much. Jerry Redden. Så är med på fotografier här också tillsammans med hela gänget efter att ha vunnit Premio Going Kronos. Hästen är uppfödd i Italien, ägs också utav glada italienare som är här i vinnarkirken idag. Det är ett rätt muntert gäng den där duon, tror jag. Jerry Redden och Peter Ingves. Eller vad tror du? Det är ett rätt muntert gäng, Ingves, ja, Redden. Ja, det är verkligen.